Nu är det dags för dig som egentligen är bäst. En 5000 kronors lågkamera eller en 2000 kronors systemkamera. Okej, detta är faktiskt en annan kamera för att filma med den riktiga. Men... okej, så det vi ska ta titt på idag är alltså om den här kameran är lika bra som en systemkamera. Och liksom om ni har sett mig innan så vet ni att jag filmar med en systemkamera. Om ni är nya här, välkomna, följ kanalen. I alla fall, där kommer att jämföras av Canon 700D och Canon Legra Mini X. Jag själv kommer att bedöma i några så kategorier. Alltså, jag kommer att bedöma videokvalitet, skärpa, ljud, hur du klarar mörker och lite typ så bekvämlighet, smidighet att filma med det, vad man faktiskt kan filma med det. Och sen också lite mer alltså, tillbehör, vad man kan göra med själva kameran. Så jag tycker vi börjar direkt. Och jag tänkte för att ge liksom en så fair chans så börjar vi med lite av typ så en vanlig dag. Om ni kollar på den här videon så undrar ni säkert liksom till vloggmaterial hur den här faktiskt är vloggande. Och alltså jag måste säga att den är jävligt smidig. Liten kompakt, jag vet inte hur ljudet är än för jag har inte lyssnat till datorn. Men det ska vi ta reda på sen. Vi börjar med lite av en vanlig dag där jag faktiskt har filmat lite med båda bara så man kan se lite. Okej, så som framtiden jag sa så får jag testa vloggen lite mer också. Och om det är en sak jag märker direkt så är det fisheye, jag gillar inte fisheye linser. Skitsamma. Men jag ska ge detta en rättvis jämförelse. Nu får vi se hur micken åt också, för jag tror inte man kan koppla in en till, helvete. Jag har nyss varit i gymmat, det var skönt, innan det var att jobba. Och nu ska jag ta ett paket här på... fan ser jag inte. Det här tankpass var värre än vad jag trodde. Jag gjorde 3 sit-ups. Kommer jag köra över en tjej här framme. Gå, mycket fint. Så där var första lilla biten av vloggtestet klart. Jag tycker vi får testa med en vanlig kamera så vi kan jag vet inte riktigt vad jag ska kolla, jag märker det. Vi får jämföra med en vanlig kamera så att vi har något så. Så ni vet någon skillnad där, så okej. Okay. 1, 2. Och så här ser den gamla vanliga ut, okej. Okay. Nu har vi något lite att jämföra med. Oj, detta blir jättesvårt. Jag har inte riktigt tänkt igenom detta, märker jag. Så detta är i alla fall tillbaka till den vanliga kameran. Den känner vi lite mer igen, för jag menar att det här är typ så vi är vana vid. Asså, snabbt, det går inte att bära. Jag ska få upp allt detta skit så att... Okej, så nu är uppe där. Den var stor, jättestor. Jag ska ta mitt check och jag ska... Det tillhör inte riktigt denna video. Detta är en jämförelse mellan två... Den kameran. Det är den vi ska jämföra med, så... Men detta var bara typ så vloggtest så att ni kan se hur... Och skillnaden är på dem. Som sagt, jag har jämfört de här två kamerorna. Och alltså de är i olika prisklasser, så det får man tänka sig. Den här kameran kostar ungefär 5000. Jag tror inte ens det går att köpa i Sverige, man får typ eBay eller något sånt. Och den här kameran kan 700D med alla tillbehör, 12000 kanske något sånt, så att... Man får inte säga att den ska vara bättre. Den här har två lägen att filma i. Det är ett liksom fisheye-läge och ett mer att du så cropped in. Alltså den förstorar hela bilden så att den förvränger bilden. Så jag vet inte varför jag tar det här, jag kan väl testa att ta lite på denna. Okej, så att det är så här det ser ut från denna kameran och... Alltså det är väldigt mycket fisheye. Nu ser man hela rummet istället för bara vägen bakom mig. Okej, så som jag sa så kommer jag kolla på lite olika saker. Jag kommer kolla på färgreproduktion. Typ som den här känns väldigt blå. Jag är inte säker än jag får kolla det i datorn. Jag kommer kolla på ljudkvalitet. Den här har en mikrofon, den har bara inbyggd och det går inte riktigt att koppla in mic. Det går att koppla in mic i denna. I alla fall, man kommer inte kunna fästa den någonting på kameran eftersom att det är en liten formfaktor på den. Så i alla fall, som jag sa, jag kommer kolla på lite olika saker. Jag kommer kolla på skärpan, kvaliteten i mörker, färgreproduktion, lite allt möjligt sånt. Och en sak som man märker direkt är ju Legran har en väldigt platt bild, alltså det känns inte så mycket med djup i bilden. Ni kan inte riktigt bedöma avståndet här. Medan min 700D verkligen bara springer ut bakgrunden. Det är såklart med objektivet jag också, men det är det jag menar, att det finns lite mer tillval till en systemkamera. Du kan byta objektiv, du kan ha det på en tripod, du kan byta runt lite så här. Man kan få det som passar en själv, sin egen stil när man filmar. Dock ska man absolut inte underskatta för att ta med sig denna och verkligen filma på hand, för den är definitivt mycket lättare att bära än den där. Och det ser mer ut något sånt här, alltså jag tycker det är bättre att skärpa såklart, för jag är van vid att filma med systemkamera. Men det kan se lite konstigt ut också, jag vet faktiskt inte, jämfört med det där. Folk kommer definitivt kolla på en mer om du går runt med en sån här än med en sån. Vilket jag faktiskt inte har problemet, jag tycker det är roligare om folk faktiskt går fram och frågar att du ser vad är det du filmar, vad är det du gör. Men denna kanske man bara tror att man är en turist, jag vet faktiskt inte. Man ser absolut mycket mer när man filmar med denna. Dock så kan vi zooma in mer och då ser det lite mer så här. Jag skulle säga att det är mer än 30-35 mm linus på en systemkamera.
En vanlig sån. Detta känns lite för inzoomat och jag tror att det är en digital zoom här för att det känns som att kvaliteten har sjunkit. Okej, så nu har vi kollat lite så på båda kamerorna och alltså det finns ju direkt fördelar och nackdelar med båda. Fördelen med systemkameran är att den har mer tillval. Man kan byta objektiv på den, man kan sätta till en mikrofon. Man får bättre skärpa, man får bättre djup, man kan få bättre bildkvalitet. Fördelen med den här lilla kameran är att den är väldigt portabel. Alltså man kan ta med den överallt, man kan sätta den var som helst. Man tappar lite i bild dock, man tappar i det här fisheye, det är inte riktigt... Det kan passa för vissa, men det passar inte riktigt för mig. Jag gillar inte att kunna... Jag vet inte riktigt, det är något med stilen som inte riktigt bara passar mig. Visst, det kan passa för vissa, men inte 100% för mig. Nu är det bra till att testa ljudet också. Så att så här låter ljudet på systemkameran. Och ni ser också bilden såklart ju. Medan ljudet på läggaren låter så här och bilden ser uppmaningen ut så här också. Så jag personligen föredrar systemkameran för att jag har vant mig att filma med det. Man kan byta objektiv, som sagt, jag använder mig av tre olika objektiv beroende på vad jag ska filma eller fota. Den här är väldigt liksom, den är fast i vad den kan filma och fota. Den har en brännlängd, den har ett f-tal, det är klart där liksom. Det är en väldigt enkel kamera, det är bara att öppna skärmen upp så är det klart. Du börjar filma, sätter ner den i fickan igen. Den här är lite mer projekt, sätta på micken, sätta på objektivet, på med tripod, på med gorillapod, vad man nu väljer att använda, det är upp till en själv. Men som sagt, man kan ju croppa in den här bilden så den ser lite mer normal ut. Och då ser den här bilden ut så här istället då. Som sagt, jag tror att det är en digital zoom för att jag ser ingenting i objektivet rör sig och det ser ut som kvaliteten sjunker lite. Det här är också ett bra exempel på att se hur de faktiskt klarar solljus, för att det är jätteljust ute just nu. Jag vet inte, den här verkar klara det rätt bra. Den här verkar faktiskt också klara det rätt bra. Jag är imponerad, alltså jag är riktigt imponerad. Alltså missförstår man inte, jag är riktigt imponerad av läggaren. Alltså den här kameran levererar jättebra. Den är jättesmidig, man kan ta med den överallt. Man kan gömma den i fickan om man inte vill att någon ska se den. Bara ta upp den, på med den, börja filma. Men fördelen med en systemkamera är att du kan filma i lite olika stilar. Jag brukar filma med 250mm objektiv ibland. Då kan du komma riktigt nära in på saker för riktigt så krispa detaljer. Man kan få lite mer så cinematisk och filmkänsla med en systemkamera. Medan denna är, den är vad den är, det är en smidig vloggkamera, det är den faktiskt. Jag gillar att kunna filma lite mer filmaktigt medan jag filmar. Jag gillar om jag ser något vackert så vill jag kunna fånga det precis som det faktiskt ser ut och inte i fisheye-format. Så detta har egentligen varit typ så en första jämförelse mellan de här två kamerorna. Ni har sett lite typ så nu hur de fångar upp skärpa, hur de fångar upp med fokus, hur det faktiskt funkar i lågt ljus, i starkt ljus, i olika ljus. Jag testar med blått ljus, grönt ljus, gult ljus. Jag testar med rätt många olika ljus faktiskt. Dock måste jag säga, i orange ljus så lägger min X av det mycket, mycket bättre än vad systemkameran gjorde. Jag vet inte varför, men jag var sjukt imponerad. Det som jag menar med att jag inte gillar fisheye-objektiv är att jag gillar inte hur det förvränger själva omgivningen. På systemkameran här ser man omgivningen precis som det faktiskt är. Medan här så, det blir förvrängt. Saker är inte så stora som de är i verkligheten. Så jag menar, det ser man bara typ en armlängd här ser ut så, medan på läggaren så, det förvränger längder, så är det ju med fisheye. Det kan riktigt det jag inte gillar, det känns inte helt så proffsigt, förstår ni vad jag menar, det känns inte riktigt så filmaktigt. Jag ska testa vidare lite till, jag ska se om jag kan komma på och filma och se så att ni kan se en bättre jämförelse mellan dessa kamerorna. Men så här nu efter lekt runt med den i 2 dagar, jag kan säga att jag älskar systemkameror, det gör jag. Jag tycker de är så jävla smidiga, man kan byta objektiv, man kan ha på en extern mikrofon, man kan... Jag tycker det är bra att filma med. Man kan filma precis allt man vill, man tappar inte kvalitet. Men med denna så, man förlorar lite den här kvalitetskänslan. Det går inte typ så lika smidigt att ha med sig exakt överallt. Men man fångar bilden så som man vill fånga. Men denna, jättesmidigt att ha med sig. Man får inte riktigt den här premiumkänslan i videon. Jag tror det är logiskt. Okej, så de kategorierna jag kollar, det är när man filmar i blått ljus, gult ljus, grönt ljus och... Sen testa lite med avstånd, hur skillnaden är mellan när fisheye och när det är inzoomad. Jag tror det är 1,4 gånger zoom, jag försökte läsa lite om det. Sen har jag kollat hur det är med fokus, hur det är med fokus på nära håll, långt håll, hur det faktiskt följer med ett objekt när man typ så rör det. Jag har kollat hur det är att hålla det på en armslängd ifrån den. Denna är det typ ja, det här avståndet, men den andra, ja, ni kommer att se allting här. Kolla hur det filmar utomhus, för kameran har ju problem med det. Vitbalansen, den här har bättre automatisk vitbalans än vad läggaren faktiskt har. Den här i alla fall, den ställer in vitbalansen lite sämre än vad faktiskt sen kommer jag. För att som ni kan, man kan se reflektionen här. Jag har faktiskt grönt ljus just nu och det ser normalt ut på denna. Men på denna ser det inte riktigt helt normalt ut. Så i alla fall, frågan var väl egentligen typ så,
är det egentligen lönt att ha denna jämt mot den andra, för jag menar den är dubbelt så, den kostar över 10 000 och denna kostar runt 5 000 om du ens får tag på den, för den finns inte i Sverige. Och jag menar, alltså jag skulle säga att det var lönt, för att jag vet inte, jag gillar att kunna byta objektiv, kunna filma så här, kunna ha en mic på, kunna sådär, man har lite mer frihet med en systemkamera. Dock så är, om man bara tänker på att börja vlogga eller någonting, så är denna jävligt smidig. Det är verkligen bara upp med skärmen och sen är det klart. Det är allt man behöver göra för att börja filma med denna. Den här, på mikrofon, på med objektiv, in med batterierna, alltså det på med gorilla på, det är mycket mer som ska hända med denna. Men alltså, bildkvaliteten blir ju utan tvekan mycket, mycket bättre. Egentligen bara fråga om man vill lägga de extra pengarna på det, och om man faktiskt är bekväm med att gå runt med en sån här stor kamera, och att man tycker att det är värt det. För vissa är så, vissa saker kan inte filma med systemkameran som gick med Legan, för att den är så pass liten, den är så enkel att bara lägga typ på en kartong eller på någonting och få den där typen av videoklipp istället. Men som sagt så gillar inte jag fisheye-bilden när allting bara blir helt utsprängt. I alla fall, som ni har sett i klippen här, så har vi testat med blått ljus, vitt ljus, gult ljus, grönt ljus. Så ni kan lite så att ni själva kan se vad som skillnaden är. Och vad jag testar, bara filma med dem och se hur, så ni själva kan avgöra vilken ni tycker ser bäst ut eller ja, allt sånt. Egentligen mer eller mindre så avslutar det min jämförelse av de här kamerorna. Om man ska dra en slutsats personligen, så gillar jag systemkameran mycket, mycket mer. Alltså smidighet, alltså jag tror att Legan vinner på den. Den är jävligt mycket smidig att bara ha med sig. Vad gör du? Men om man bara typ så vill slänga upp en kamera och börja filma, funkar denna skitbra. Men dock så ser jag inte fördelarna med denna jämfört med en telefon. Alltså en telefon kan ju filma lika bra, men inte bättre som denna, och du slipper fisheye-effekten. Den är smidig, men jag skulle inte säga att den är värd 5000. Då lägger jag hellre pengarna på en systemkamera där man faktiskt kan få en annan typ av kvalitet från den. För jag kan ju vlogga normalt, men sen om jag vill ha de här riktigt så cinematiska bilderna, så kan jag ta dem också. Jag kan ta fina skarpa bilder, jag kan ta fina skarpa videos. Det är allt sånt får man lite så ge upp om man väljer Legan. Jag måste få fram den aspekten också i detta. Men båda är väldigt, väldigt bra kameror, och man kommer vara nöjd med vilken man köper. Nej, men vi ses i nästa video. Tills dess får ni ha det så jävla bra. Jag hoppas ni har en bra dag. Hoppas ni har haft en bra dag. Om ni inte redan har det, då bara klicka igenom. Nu får ni garanterat en bättre dag. Om ni inte redan följer kanalen, bara gör det. Ni kan klicka typ så här på mitt ansikte. Och ni ser video där jag typ så redigerar lite. Finns en här. Kolla den gamla vågen. Finns en här också förmodligen. Vi vet inte vilka sidor de kommer. Vi löser det här.